morgon och välkomna till ännu en spännande vecka med kompilatorer. Det vi ska göra idag är att ni kommer ihåg källkoden, läses av scannen som delar upp den i tokens och skickar vidare till parsen som analyserar källkoden då med hänsyn till grammatiken för språket som man ska parsa. Och det vi ska prata om idag då, det är hur funkar parsen. I alla fall ett av några sätt som man kan göra parsen på. Ni kommer ju också ihåg att parsen bygger ett parsträd eller går i alla fall igenom produktionerna i grammatiken så att den skulle kunna bygga ett parsträd. Det är inte säkert att den bygger det explicit. Och bygger man verkligen upp det så gör man det ofta i form av ett syntaxträd som är lite förenklat jämfört med ett parsträd. Har man en grammatik till exempel som säger att en sats kan bestå av nyckelordet if, en vänster parentes, sen kommer ett uttryck, vilket som helst. Sen kommer en höger parentes och sen kommer en annan sats. Då, om vi nu antar att sats är startsymbolen i det här fallet, vi ska parsa en stycken sats. Ja, då blir det ju ett parsträd som ser ut sådär någonting. Och sen här nere så kommer tokenströmmen att kommer då if från inmatningen och en vänster parentes och ett x och ett mindre n och ett y och vad det kan vara för någonting. Ja, då bygger man ett träd då. Och i det här fallet så satsen består av det där och sen kommer uttrycket som i sin tur kommer att vara de där grejerna och så vidare. Och ska man bygga ett sånt här träd då kan man göra det antingen nerifrån och upp eller uppifrån och ner. Och uppifrån och ner, eller top down då, som det heter på svenska. Det är det lättaste om man ska skriva ett program som gör det här. Så ska man skriva sin parser för hand istället för att använda till exempel Bison. Ja, då gör man förmodligen en top-down-page. Den har å andra sidan nackdelen att den ställer en del villkor på hur grammatiken för språket får se ut. Så att det är lättare att tillverka en sån page, men mer begränsad när det gäller vad den klarar av att parsa. Motsatsen då, bottom-up. Ja, svårare att göra, men klarar en större klass av grammatik. Och har man då ett verktyg som Bison eller Jack, ja, då är det en bottom-up-parser den normalt bygger eftersom ja, då har de ansträngt sig lite grann för att göra ett bra verktyg som klarar mycket saker även om det blir lite svårare att göra själva parsen. Okej. Vi ska göra ett exempel som visar hur man kan göra top-down-parsning. Så att vi lär oss algoritmen för det. Och exemplet vi ska använda är från den gamla upplagan av boken, för det är ett bättre exempel. Och vad det handlar om, datatyper i Pascal. Vi får säga till om ni inte ser vad jag skriver för att det är något fel på tavlan här så det går inte suddorna. Pascal var ett programmeringsspråk och istället för att som till exempel i C då skriva int x när man ska deklarera variabeln så i Pascal så skrev man var som variabel x och sen kolon och sen hette heltal och hette integer. Och man kunde skriva sådana saker som att A är en array från 2 till 8 till exempel. Of, ja, char kanske. Så att det är en lite mer pratig syntax än vad vi har i C. Men lite lättare kanske att förstå om man inte har sett den förut. Till skillnad från de här stjärnorna och klamrarna och grejerna som kan bli lite röriga i sig.
En grammatik för det här. Ja. Om startsymbolen är type, så antingen kan det vara en enkel datatyp. Jag skriver simpel här. Och jag ska skriva en regel, eller regler så här för vad simpel är, men det är sådana saker som inte gör tjock. Vi kommer till det. Eller så kan det vara en array, precis som jag skrev här. Och då ska det vara klammer. Och sen använder jag simpel här som array-index. För det visar sig att ett sånt här intervall, till exempel 2-8, det är en enkel datatyp, en simpel i Pascal. Och ni ser att vi får en rekursiv definition här på vad en array, eller array-typ är. Att det är array simpel om type, och sen kan man då ha vilken typ som helst där. Så man kan ha arrayer av arrayer till exempel. Sen fanns det också pekare. Uppåtpilen där betyder samma sak som stjärna i C. Pekare till. Och i det där står för identifiera. Det finns även ett sätt att definiera poster. Alltså det vi ser kallas struktar. Men vi går inte in på det. Simpel sen. Ja, det kunde alltså vara att det står integer där. Och det är alltså nyckelordet integer som vi skrev här. Inte en heltalsliteral som 2 till exempel. En simpel kan också vara char. Och som jag sa då, simpel kan vara ett tal. Jag skriver num här som number. Det är alltså en heltalsliteral. Det är tvåan till exempel. Och sen punkt, punkt. Och låt oss säga att vi har en token-typ som heter dot, dot. Som står för punkt, punkt. Det ska inte vara två punkter vilka som helst. Alltså punkt och sen ett mellanslag och punkt eller sånt. Utan det ska verkligen vara två punkter som står tillsammans. Och sen ett tal till. Så, där har vi grammatiken för datatyper, eller i alla fall en lite förenklad grammatik för datatyper i Pascal. Och om vi nu har en exempelinmatning som ser ut så här. Array 1.10 slutklammer. Om inte det. Och ni ser att Pascal bryr sig inte om stora och små bokstäver här, så att array med stora bokstäver och array med små bokstäver och inte det med så litet i och stort i och så är samma sak. Då ska vi bygga ett parsträd för det här. Och om vi här borta nu skriver type allra högst upp, som är startsymbolen som vi ska parsa. Och här nere så kommer nu tokensekvensen från scannen. Först blir det ju nyckelordet array. Sen vänsterklammer. Sen num kallade vi det då. Talet, och vilket tal? Jo, talet 1. Sen kommer dot dot. Sen kommer num igen. Sen kommer högerklammer. Sen kommer nyckelordet ov. Och nyckelordet, eller i alla fall namnet på datatypen, integer. Så. Och då ska vi bygga ihop det här trädet. Och som människa när man tittar på det här, så ja, men det är klart att vi ska dra ett streck till array här, för att det blir ju så. Det ser man när man tittar på det. Men när datorn ska göra det här så måste den bygga trädet steg för steg. Och antingen då uppifrån och ner eller nerifrån och upp. Och som jag sa då,
Nerifrån och upp är lite svårare att göra. Men uppifrån och ner är lättare. Och det är det vi ska göra. Och ni kommer ihåg också att ett parsträd, eller konkret syntaxträd som man ibland säger, där innehåller en nod för varje produktion som man har använt. Och om jag ska börja rita här uppifrån och bygga ihop det här. Ja, vilken av mina olika produktioner för icke-terminalen type är det jag ska använda? Nu har jag redan sagt det, men vilken är det? Om jag ska tolka det här som typ, vilken av de tre varianterna på typ är det jag ska använda? Den i mitten. Ja, den som börjar med dig. Och varför är det den och inte de andra? Ja, det står ju Ray här. Och det är bara den som börjar på Ray. Den börjar inte på uppåtpil. En simpel kan börja på interichar eller num, eller inte någon av dem. Utan det är ju den där, för att den börjar med Ray. Så det måste vara den. Så vi använder oss av den. Och det kan vi då göra bara genom att titta på en enda token. Som man kan kalla aktuell token eller look ahead token. Den token som man tittar på just då. Och det brukar man vilja göra när man bygger en par. Så man tittar på en enda token i taget. Och om ni har tittat på 2.9-programmet och 2.5-programmet så har ni sett att det finns en look ahead variabel där som anger den token som vi tittar på nu. Man vill inte behöva hålla på och titta framåt hela tiden. Men det är den. Och alltså är det den regel där, nummer 2 tycker jag. Och så bygger vi ett parsträd genom att rita type. Går till array. Type går till klammer. Sen ska det komma en simpel. Sen ska det komma en klammer. Och nu går jag händelserna lite i förväg här, för att om vi nu tänker oss att man tittar på en token i taget, så har vi egentligen inte kommit längre än hit. Sen ska det komma ob och sen ska det komma integer. Och vi kan ju vänta med att fylla i dem så att vi ser att det stämmer sen. Egentligen så har vi bara kommit till nyckelordet array. Sen tittar vi på nästa token i inmatningen. Vänsterklammen. Och det enda vi behöver göra då är att kolla att det faktiskt är en vänsterklammer som kommer där. För det ska ju komma en vänsterklammer. Gör det inte det så är det något fel på inmatningen. Då är det syntaxfel. Sen ska det komma en simpel. Och då blir det lite krångligare, för att då är det inte bara att dra sträck, utan då ska vi parsa en simpel. Och då tänker vi oss att vi gör den här parsningen rekursivt. Ja, nu håller vi på att parsa en type. Och nu så ska det komma en simpel. Och då får vi då titta på de olika varianter på simpel som vi har. Och aktuell token som vi tittar på nu, ja det är num. Så vilken av reglerna för simpel är det vi ska använda? Den tredje, för att ja, det är bara den som börjar med num. Ingen av de andra börjar med num, så att det är aldrig tvekan om det. Så att det är den, och ja, då är det en num som ska komma. Och så jobbar vi vidare, titta på nästa token. Enligt grammatiken ska det vara dot dot. Kommer titta det, dot dot, jättebra. Nästa, enligt grammatiken ska det vara num. Ja, jättebra, det är num. Sen är vi klara med att parsa en simpel. Då är... Ska vi gå tillbaka och fortsätta med vad som står här, att det ska komma en högerklammer och ob och type? Ja, högerklammer, ja det stämmer. Ob, ja det stämmer också. Och sen då här, type. Och då är det frågan, vilken typ är det nu som är den typen? Alltså elementen i array, vad har de för typ? Ja. Vilken kan det vara? Ja, vi tittar på vad det är för något. Jo, det är nyckelordet integer. Var kan det stå nyckelordet integer? Ja, här kan det bara stå uppåt pi. Så att den är det inte. Här står det array. Ja, där är det inte den heller. En simpel där. Ja, då får vi titta här på vad en simpel kan börja med. Ja, den kan börja med num, char och just integer. Så då är det ju den. Så det är en simpel ska vara.
Så typen här är en simpel. Och när vi nu har kommit så långt som att jag bestämt att det ska vara en simpel, ja, då är frågan, vilken simpel? Ja, då är det förstås integer, för att det var ju den som vi skulle ha. Och därmed är vi klara. Kommer det andra saker här efteråt så bryr vi oss inte om dem, utan vi har ju påsatt en typ. På riktigt så skulle det komma diverse semikoner och saker sen. Och det där var då aktuell token till sist. Så, det där är parsträdet. Vi kommer ihåg att ett parsträd alltså innehåller en nod för varje produktion. Till exempel att inte det här tolkas som en simpel, simpel tolkas som en type och typen ingår sedan i den här andra typen. Det vi gjorde här nu, att titta på vilken av reglerna kan det vara. Då har man något som man kallar first set, alltså första mängden. Och då tittar man på varje regel här. Om vi börjar med den där regeln kan vi ta, den är lättast. First mängden för det. Det vill säga, vad kan den börja på? Ja, den kan ju inte börja på något annat än uppåt pi. Så först mängden här är lika med uppåt pi. På liknande sätt, den här. Ja, först mängden är lika med, vad var för något? Nej. Det är mycket roligt det är, precis. Och simpel här då. Ja, då blir det lite krångligare, för att vad kan en simpel börja på? Då måste vi titta på vad en simpel är för någonting, för den är en icke-terminal. Ja, det kan vara integer, char eller null. Integer, char, null. Och det gjorde ju att vi hela tiden visste vilken regel vi skulle använda. Vi tittar på first mängderna. Och ser att, jaha, här kommer det till exempel num. Ja, då måste det vara den regeln vi ska använda, den produktionen. Det kunde ju ha varit så att det hade funnits två regler som till exempel bägge innehöll att det kunde stå char. Att både en simpel och någon annan typ av typ kunde ha börjat med char. Och så står det char in. Ja, då vet man ju inte vilken regel man ska använda. Men så länge det inte finns något överlapp mellan de här förstmängderna, så länge de inte har några gemensamma element, då vet man alltid vilken regel man ska använda. Alltså i alla fall för samma icke-terminal. Icke-terminalen type här, om det finns två produktioner med överlappande förstmängder, ja, då kan det bli svårt att veta vilken regel man ska använda. Vad gör man då? Då får man gissa sig fram. Då får man välja en, eller man kan göra på olika sätt, men man får välja en. Och så provar man, och sen så småningom om det var fel så kommer det visa sig att nej, det här gick inte att bygga ihop. Och då får man backtracka och backa tillbaka och jobba vidare. Men det behöver vi aldrig göra. Vi behöver ingen backtracking i det här fallet, för att inga överlappande förstmängder. Och det här kallas då prediktiv parsing. Parsning som blir svenska. Prediktiv, alltså att man förutsäger så. Man kan hela tiden förutsäga vilken produktion det är vi ska använda oss av på ett visst ställe. Och som vi sa då, det här kräver disjunkt, alltså icke-överlappande förstmängder. Ska man göra den här typen av top-down-parsning, vi kommer ihåg att vi byggde uppifrån och neråt.
Ska man göra den här typen av top-down-parsning? Ja, då krävs det en grammatik med disjunkta förstmängder, som vi till exempel har i det här fallet. Hänger ni med på det? Vi vet hela tiden vilken regel vi ska använda för att, ja, det blir aldrig någon tvekan, för att det kan hela tiden bara vara en enda regel vi använder. Under förutsättning då att vi har en entydig, icke-tvetydig grammatik. Men ni kommer ihåg att en tvetydig grammatik, då kan man bygga flera olika parsträd med samma inmatning. Och har vi det, då blir det lite konstigt. Då kan det ju bli olika saker. Men med en entydig grammatik och disjunkta förstmängder, icke-överlappande förstmängder, så kan vi göra en prediktiv parsning som alltid vet vilken regel den ska använda. Nu gjorde vi ju det här för hand och visade algoritmen. Det intressanta blir ju att göra det här som programkod. Samma sak som vi gjorde, att jag har vilken regel vi ska använda och nu gör vi så här. Låt oss då titta på hur vi kan skriva ett program som gör det här. Det brukar vara så att om de har fel rengöringsmedel och tvättar tavlan, så blir det på det här viset. Låt oss då skriva C-kod som gör den här parsningen. Och jag ska börja med att göra en liten hjälpfunktion. Ni kommer ihåg att på vissa ställen när vi gjorde det här så skulle vi bara kolla att det var rätt token som kom. Kommer det verkligen en klammer här nu när det har stått array först? Kommer det verkligen nyckelordet ob här på slutet? Och så vidare. Och då gör vi en funktion som heter match som bara kollar det. Vi skickar in, jag kallar det parametern expected. Vilken token är det vi förväntar oss ska komma? Nyckelordet ob eller vänsterklammer. Och så tänker vi oss också att vi har någon form av heltal som är koden för de olika tokentyperna. Och vad vi gör är att vi tänker oss att vi har en variabel som heter lookahead. Och jag kollar helt enkelt om lookahead, alltså aktuell token, är den som vi har förväntat oss. Ja, då är allting bra. Däremot, om den inte är, jag ändrar den här regeln här, eller villkoret här. Om den är skild från expected, ja, då var det ju fel på inmatning. Så då ska vi anropa någon error-funktion här då, som säger syntax error. Och för enkelhets skull så bara avslutar programmet. Däremot, om det var den förväntade token, det stod verkligen vänsterkanten där. Ja, då är allting bra. Men vi ska göra en sak till här. Och då ska vi stega fram till nästa token. Så att vad den här matchfunktionen gör förutom att kolla, det är att den stegar fram till nästa. Så att den sätter look ahead till. Och så tänker vi oss att det finns en funktion som heter scan, som är scan, den lexikaliska analysen. Så att jag kan få nästa token in. Och så lägger jag den i look ahead istället. Så. Då har vi den lilla hjälpfunktionen. Och låt oss då börja med att hantera simpel. Då gör vi så att vi skriver en funktion här, en procedur, för varje icke-terminal. Till exempel i det här fallet så finns det ju simpel och type. Och är det så att vi någonstans i programmet nu håller på att jobba och ska parsa en stycken simpel, då anropar vi funktionen som heter simpel.
Och den tar inga argument här, jag skriver Boy där också. För att all inmatning kommer ju från skannern här och hamnar i Luckehäll. Och utmatningen gör vi i form av någonting annat. Träd vi bygger upp eller något. Och om det är simpel så har vi ju tre möjligheter här. Den, den och den. Och vi gör så här att vi kollar. If Luckehäll är lika med inte det. Det vill säga, om aktuell token vi tittar på inmatningen är nyckelordet integer, ja, då vet vi att det är den där. Och vad ska vi göra då? Ja, vi ska ju säkert bygga träd och hålla på och göra saker eller mata ut saker. Men bara om vi tänker oss att vi gör enklaste typen av parser som bara kollar att inmatningen stämmer eller inte stämmer. Ja, vad behöver vi göra när vi hittat in till det? Ja, vi behöver stega förbi den. Vi har ju hittat en simpel. En enkel datatyp. Inte det är en komplett enkel datatyp. Och vi skulle ju kunna göra Luckehäll lika med scan. Men för enkelhets skull så använder vi vår matchfunktion. Vi vet visserligen redan att det står inte det där. Men vi använder match hela tiden för att stega fram till nästa token. Och det där är ju en komplett simpel datatyp som det sa. Jag har hittat att det står inte det. Jag stegar förbi den. Då är vi klara. Vi har parsat en simpel. Om det inte står inte det, då kommer else. Ja, då tittar vi på nästa. Om Luckehäll är lika med char. Och nu ser ni att nu börjar det bli lite pseudokod här. Det är inte riktigt C-kod. För char kan man inte använda som namn på ett värde. Utan det är en datatyp och det går inte att skriva sådär. Men det här är lite pseudokod. Om det står char, ja, då är det ju denna variant på simpeln vi ska använda och så. Så då bara gör vi match igen för att stega förbi den. För då har vi hittat två simpel. Else. Sista varianten om Luckehäll är lika med num. Ja. Då blir det lite mer avancerat för att nu är det ju tre saker som ska stå där. Om jag bara gjorde matchnum här. Om jag bara gjorde så här och skrev matchnum. Ja, då skulle jag ju bara stega förbi den. Och sen skulle jag stå på dot dot. Men tanken med funktionen simpel är att den ska matcha en hel simpel. Den ska parsa en hel simpel. Så vi måste ju stega förbi dot dot och num också. Så att då gör jag lite klamrar runt här så att vi får ett block med kod. Och sen skriver jag match dot dot och match num här på det viset. Det vill säga, står det num i inmatningen, alltså en petbollslitteral, två till exempel, så steg jag först förbi den. Och sen, nu gör ju match nytta, nu kollar den att det faktiskt står dot dot och num en gång till. Hade jag skrivit 2.. Olle här till exempel, då hade den ju steget förbi tvåan, steget förbi .. Och sen här så fastnar den och vi får ett felmeddelande syntax här. Så. Om det inte är någon av dem. Om det varken är intervju, char eller num. Ja, till exempel om någon har skrivit Ray .. Har glömt det första talet som ska stå. Ja, då matchar ju denna simpel som man förväntar sig ska stå där. Matchar ingen av de riktiga simplesarna. Och ja, då är det ju fel. Så att då kan man ropa error. Så. Och slutklammer så är vi klara. Då har vi gjort parsfunktionen som parsar en simpel.
Vi har kvar... Type. Så jag gör en C-funktion som heter Type. Och precis som när man anropar simpel när man vill parsa en komplett simpel så anropar man type när man parsar en komplett type. Och vi gör samma princip där. Vi tittar på first-mängderna. Om look ahead är antingen integer, show eller num, ja, då vet vi att det är en simpel som står. Så vi börjar med det. If look ahead är lika med integer eller look ahead är lika med char eller look ahead är lika med null. Och vad ska vi göra då för någonting? Och då ska vi parsa en simpel. Och det har vi ju en färdig funktion för. Den som heter simpel. Så då skriver jag bara ett anrop till simpel. Nästa variant, om vi kan hoppa till den här sista typen med pil här. Else if look ahead är lika med uppåt pil och som sagt sen. Sen då kod i C, inte riktigt C. Ja, vad ska vi göra då? Jo, först så ska vi... Jag sätter klammer upp. Först ska vi matcha. Det vill säga att stega förbi den där uppåt pilen. Och sen ska det komma en identifierare så vi matchar i det här. Så, klart. Else, och nu har vi den här array-typen här. Else if look ahead är lika med, och vad är det då? Jo, det står ju array där, så jag skriver array. Och ja, vi har sett vad man ska göra när man har hittat någonting som är en array. Vi börjar med att matcha själva nyckelordet array så att vi stegar förbi det. Sen matchar vi vänsterklammer. Sen kommer en simpel. Och ja, vi ska parsa en hel simpel så att vi anropar funktionen simpel. Sen ska det komma en högerklammer, så vi matchar det. Sen ska det komma nyckelordet om, så vi matchar det. Och sen ska det komma type. Hur parsar vi en komplett type? Denna type här. Hur parsar vi den? Med ja, vi håller ju på i alla fall och skriver som parsar en type. Jag bara anropar den. Så att i och med att regeln här för hur en typ kan se ut, är rekursiv, ja, då blir parsen rekursiv också. Så att jag kan ha rejer av rejer av rejer i hur många nivåer jag vill. Om det inte är någon av det. Typen som man trodde skulle stå här är ingen typ som stämmer med grammatiken. Ja, då är det ju fel här, så då skriver vi error och så får man skicka dit något lämpligt felmeddelande här som talar om att det här var inte en tillåten datatyp. Och den här typen av parser som vi nu har byggt, den kallar vi för en prediktiv recursive descent parser. Prediktiv var ju att den hela tiden vet vilken regel den ska använda. Det behövs ju här, för att om vi inte vet vilken av reglerna den ska använda, till exempel för type här, den eller den eller den, ja, då vet vi inte vilken gren i if-satsen vi ska gå in i, och då blir det väldigt krångligt. Och recursive, ja, den är ju rekursiv. Och descent, alltså nedstigning, rekursiv nedstigning.
Ja, man kan se det som att man stiger ner i det här porsträdet som man håller på att bygga uppifrån. Så en prediktiv recursive descent porsche är det väldigt här. Vi kommer att se sen att vad man gör om grammatiken faktiskt inte är med disjunkta förstmängden. Att det finns överlappningar här. Då måste man göra om grammatiken. Och vi kommer att se sen att det finns något som heter vänsterfaktorisering som man kan använda sig av. Men vi ska kolla på det sen. Som sagt, man måste ha disjunkta förstmängder. Men det finns en sak till som man måste ha. Och det är att grammatiken får inte vara det man kallar vänsterrekursiv. Och det ska vi visa här alldeles strax. För att det ska gå att göra en prediktiv recursive descent Porsche måste grammatiken först, som vi sa, inte ha några överlappande förstmängder, det vill säga disjunkta förstmängden. För varje icke-terminal, för produktionerna för en och samma icke-terminal måste alltså vara ha disjunkta förstmängden. Så att man vet vilka regler man ska använda. Och grammatiken får inte vara det jag kallade vänster rekursiv. Och en rekursiv grammatik är okej, va? Till exempel att typ definieras med hjälp av typ. En type kunde vara array of type. Däremot, exempel på vänsterrekursion i grammatiken. Ja, ni kommer ihåg våra uttryck, att man kedjade på termer på slutet och sådana här saker. Att om vi till exempel har en regel i grammatiken som säger att expression, ja, det kan vara antingen en ensam term eller expression som jag redan har, och så hakar jag på en term på slutet. Det där kommer ni ihåg. Det var så man gjorde för att få vänster associativitet. Vi hakar på nya termer på slutet. Vi har redan ett uttryck och så hakar vi på plus term på slutet. Och så blir det ett nytt uttryck. Här, den här produktionen. Här, ja, den är vad vi kallar vänsterrekursiv. För att den säger ju, om jag skriver samma produktion en gång till då, bara för att vara tydlig. Expression expanderas till expression plus term. Ja, den säger att expression kan vara ett annat expression. Och sen plus term. Och det är det här som är vänsterrekursion. Att rekursionen är den allra första saken som står till höger om pilarna. Och vi kommer ju dessutom ha problemet här att det blir first-konflikter. Jag vet inte vilken av de här två jag ska välja. Om det till exempel det står två. Och hur ska jag veta om det är en term eller börja på ett uttryck? Det vet jag inte. Så att vi kommer att ha problem med det också i det här fallet. Men det vi ska titta på här nu, det är just vänsterrekursiviteten. Och varför skulle det vara ett problem? Jo, det är just för den här typen av Porsche vi har sett nu. Prediktiv recursive descent Porsche. Sen när vi jobbar med bottom-up-forskning så kommer det att funka alldeles utmärkt. Men här så har vi ett problem. För hur kommer funktionen som ska Porsche expressions ut?
precis som förut så gör vi en funktion som heter expert. Den anropar när den ska parsa en expression. Och vad kan en expression börja med? Vi tänker oss att det var, vi kollar look ahead och ser om den är... Det kanske är så att vi, i våran grammatik här så kan look ahead, det vill säga början på en expression, kan vara num och id, kan vi tänka oss. Ja, vi tänker oss då alltså att vi har hittat att det är den här vi ska använda oss av, den och det. Våran expression som vi ska parsa, den börjar med en annan expression. Ja, då gör vi som vi gjorde förut. Hur parsar man en expression? Hur parsar man en expression? Vad ska jag skriva först här? Och precis som förut, jag har ju en funktion som parsar en expression, så att jag anropar den. Så. Sen kommer det ett plustecken, så jag ska matcha det. Och sen har vi, antar vi då, skrivit en funktion som heter term som matchar till term. Och sen kommer den här funktionen att fortsätta. Men ser ni något problem med den här koden? Det är ungefär det som vi har gjort förut då, det motsvarar våra type och simple för, men nu är det expressions istället. Men ser ni något problem? Slutar inte. Nej, varför slutar det inte? Fastnar vi. Den fastnar. För att det som händer nu, att säg att det står 2 plus 2 i en matning. Och tvåan här är ju num. Plusset är ett plustecken, tvåan här är num. Så att, tokensekvensen är num plus num. Ja, vi ska parsa detta uttryck. Vi kommer till expression. Är look ahead lika med num? Ja, men det är det ju. Så då går vi in här och parsar expression. Så vi gör ett rekursivt anrop tillbaka dit. Ja, är look ahead lika med num? Ja, men det är det. Vi går in, parsar. Ja, num. Jaha, men då ska vi parsa till expression först. Då gör vi det. Vi anropar expression. Och än en gång är look ahead lika med num. Ja, det är det ju. Så vi ska parsa till expression, så vi anropar rekursivt tillbaka. Det vill säga, vi fastnar i en oändlig rekursion. När vi ska parsa till expression så börjar vi med parsa till expression. Och då står vi här och snurrar tills vi har fyllt stacken med rekursiva anrop och programmet kraschar. Så det här var ju då problemet. Vi fortsätter efter rasten med vad vi ska göra. Okej? Okay.